Då är det dags för Modekoll igen och Lina Borgenbring är tillbaka, frilansstylist bland annat för Aftonbladet. Välkommen. Tack. Solen är här, hur skönt är inte det? Jo, hur skönt som helst är jag. Du, solglasögon, hur ska vi tänka nu i vår? De här kommer ju hänga med en bra länge. Mm. Eller det känns ju så, det är sån här varje dag kompis. Ja, absolut. Jag tycker nog att man ska ha flera olika faktiskt. Så man kan byta om liksom lite, för det känns lite roligare. Det är, framförallt ska man ha ett par klassiska tycker jag. Köra på liksom Ray-Ban Wayfarers eller pilotbrillor. Eller, vi kan visa här till exempel. Ett par Ray-Bans har vi här som är lite så här sköldpaddsfärgade. Sköldpadd, det man ska satsa på? Jag tycker det. Det är liksom lite, det blir lite annat än de svarta. Lite roligare. Jag tycker framförallt sköldpaddsmönstret är inte bara på Wayfarers utan andra solglasögon också. Liksom. Det blir lite roligare och men känns ändå klassiskt och inte för galet. Så. Personligen så tror jag nog just en sån klassisk modell skulle jag nog satsa på ett par som är lite mer klassiska i färgen också. Sen kan man gå lite galnare på lite andra modeller om man vill. Vilka då? Vi har ett par här till exempel som det är en liten skärm på. Men gud! lite galet, spejsade så. Jag tycker man ser ganska mycket sånt som är lite annorlunda och lite roligare nu. Så dubbelt skydd med skärm och solglasögon. Jag kan tänka mig att man är ganska bekväm när man sitter och läser. Mm. Ja, och så. Det tycker jag också. Man ser mycket, har jag sett så här många modeller i år som är ganska liksom raka här uppe. Som har som en rak liten list, eller vad ska man säga, här uppe. Lite annat. De här känns ju också lite så här 80-tal. Ja, lite grann faktiskt. Mm. Och jag vet att det finns bland annat ett svenska märket, The Local Firm, som gör kläder. Ja. Har också gjort ett par solglasögon i år. Och de är väldigt så här, gråa och så rak. Liten liksom, list på här uppe. Jag har faktiskt ett par som ser ganska så snarlika ut fast svarta och de är från Monkey tror jag, så här 200 kronor, mycket bra. Ja, just det, Monkey har också glasögon igår, väldigt fina faktiskt och väldigt, de känns lite rustikare ändå, man trodde att de skulle kanske bli väldigt plastiga sådär, då blir de oftast när de är lite billigare, men just Monkeys varianter känns väldigt ändå välgjorda. Runda tycker jag är jättefint, det tycker jag definitivt man ska köra på om man vill ha liksom någonting som är lite roligare. Framförallt som jag som har väldigt stort huvud. Det har jag med. Så kan det vara schysst med lite större glasögon. Och då kanske man vill välja en modell som är lite större just på glasen eller liksom just bred över ansiktet. Så. Och jag har även sett många som har köpt, liksom, man tittar på bloggar och liknande sådär streetstyle-bilder, så har jag även sett många som satsar på de just bara riktigt så här grunge. De riktigt runda små, om ni kommer ihåg dem som många hade. Lite John Lennon. Lite det stuket också. Kommer faktiskt också tillbaka. Hur mycket får ett par solglasögon kosta? Nej, men precis som jag sa innan så tycker jag definitivt att man ska satsa på, vill man ha lite roligare, lite mer så här trendig variant så kanske man ska köpa ett par billigare. För att det är väl någonting som man kanske sliter och ibland så, du vet, så lägger man då bort dem eller råkar sätta sig på dem eller så att de går sönder. Men jag tycker definitivt att de lite mer klassiska varianterna kan man då lägga lite mer på. Och investera i ett par som man kan ha liksom, i flera säsonger. Satsa på ett par dyrare klassiska bågar och crazy till det lite med ett par billigare helt enkelt. Mm. Lina Borgenbring, tack så mycket. Tack.